Är det centralbankernas fel? Och är det ens någonting som är fel i ekonomin alltså? Det där var en jättekul diskussion på bloggen där en av de som meddebatterade var ingen mindre än förre vice riksbankschefen Thomas Franzén. Och det är ju jättekul att man kan leva i en land och en ekonomi där det finns både utrymme och öppenhet för att kunna få in proffsen när vi i allmänheten diskuterar. Så kolla gärna det inlägget och hans svar förstås. Men jag tänkte ta tre snabba om den här frågan om det centralbankernas fel eller inte. För det första, det som Thomas Franzén menar är en av de sakerna som har drivit på att man har fått se för låga investeringar och därmed för hög arbetslöshet och kanske en grogrund för social oro och en omfördelning från de som arbetar till de som äger kapital. Det är att bolagen har för höga avkastningskrav enligt Franzén. Högre än marknadens avkastningskrav. Den här bilden, den visar hur skillnaden mellan bolagens investeringskrav och den riskfria räntan har ökat genom åren, den så kallade avkastningskilen. Nu har ju för sig marknadens avkastningskrav också stigit under den här perioden, men de har stigit betydligt mycket mindre. Enligt Franzén så beror det här på bristande konkurrens. Det beror på dåliga beslutsprocesser i bolagen och kanske att det har accentuerats av den fallande räntan. Jag argumenterar lite emot det där i inlägget, så det får du väl läsa där. Men grundfrågan är ju förstås, är det ens ett misslyckande? Det här tycker jag visar att man ska inte vara så säker på det här att minusräntorna misslyckas och centralbankerna har gjort ett fel. För kolla, om man tittar så är det faktiskt så att både i Sverige och i hela OECD så har man efter en chock runt finanskrisen ändå stabiliserat både BNP, om än på en lägre nivå än den var innan, och arbetslösheten har kommit ner till nivåer där den var tidigare. Så man kan faktiskt argumentera för att den förda politiken har lyckats. Och det är nog rätt viktigt att argumentera, för det är ju rätt många nu, till exempel Donald Trump i det amerikanska valet, som vill ge en bild av ett stort misslyckande som har hänt efter finanskrisen. Före finanskrisen måste man ju säga att någonting uppenbarligen gick fel. Men vad är det då som skaver? Vad är det då som göder världens alla Donald Trump och Brexiteers och den kinesiska protektionismen som har tagit stora steg framåt? Ja, men jag tycker nog att den här mycket populära och kända grafen är den bästa gissningen. Det här, det är elefanten i rummet. Att alla har fått det bättre. Det har gått väldigt mycket bättre för de som tillhör den, så att säga, tillväxtmarknaderna. Och de som är den kapitalägande delen, som är de allra rikaste, de har också fått det bättre. De som har fått det sämre då? Ja, sämre och sämre, men mindre bättre i alla fall. Det är de som är vid snabens början där. Nämligen de som tjänar relativt mycket, men inte så mycket som de som tjänar bäst. Det vill säga medelklassen i de rika länderna. Och det är ju de som har röstat på Brexit och de som kanske kommer rösta på Donald Trump. Och det är ett mer specifikt problem än att säga att hela den ekonomiska politiken har misslyckats. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla.